Hej allesammans och välkomna till en ny kalendervideo. Och idag ska vi öppna den största och dyraste och vackraste och fabulösaste adventskalendern ifrån Nordic Feel. De har 3 stycken adventskalendrar i år. Jag har redan öppnat den rosa som kostar 999, den gråa som kostar 1199, och idag ska vi alltså då öppna den svarta som kostar 1499 kronor, och den här är värd 5600 kronor. Tack Nordic Feel igen för att ni skickade hem den adventskalendern till mig innan, så att jag har chansen att öppna den här innan lansering. Den släpps alltså den 29. Och jag har också fått en extra ifrån Nordic Feel som en av er kommer att få chansen att vinna. Jag ska sätta ner den här på marken. Det spelar ingen roll hur jag sätter ner festen. Åh gud, nu vet jag inte vilka jag ska ta. Jag får göra så här. Ja, ni förstår. Jag ska i alla fall... Nu puttar den ner er lite också, eller? Men oavsett så ska vi öppna den tillsammans idag. Och jag har ju då fått en av den här kalendern till en av er. Och alla regler för hur du kan vinna den här 1499 kronors kalendern, det står i min beskrivning. Det är väldigt simpla regler. Och du tävlar alltså här i kommentarsfältet på YouTube. Så att jag tycker definitivt att ni ska göra det. Om du inte vet vem jag är, hallå, jag heter Margareta. Jag öppnar så många adventskalendrar, och det är för att ni ska kunna ta bra beslut med era hårt ihoptjänade pengar. Och jag öppnar då alla skönhetskalendrar på marknaden som går att öppna, helt enkelt. Så här ser den här ut. Det har varit lite upp och ner med Nordic Feels adventskalender genom åren, men låt oss bara säga så här: de här 2 som jag har precis öppnat från Nordic Feel har varit wow. Och jag har så höga förväntningar på den här. Jag har fått ett litet lapp här utav Nordic Feel när de skickade hem den här till mig. Och det står: The Black Calendar, din ultimata skönhetskalender. Bakom 24 luckor gömda i denna eleganta, lyxiga och praktiska necessären hittar du hudvårdsprodukter, makeup, doft och hårvård från de mest populära märkena. Den kostar alltså 1499 och är värd 5600 kronor. Och den här necessären är verkligen så himla fin. Den är ordentlig, den har jättefin så här, ni vet, sammetig utsida. Och den har också den plasten i botten så man kan ställa den på saker och så. Och de har varit lite huller om buller det här när man ska plocka upp dem. Så jag får väl börja. Här var nummer 1 på toppen, vad är oddsen? Låt oss då börja med lucka nummer 1 i Nordic Feels dyraste adventskalender. Och låt oss bara säga att mina förväntningar, de är way up here. Så ni ser dem inte ens. Där uppe är förväntningarna just nu. Vi börjar Nordic Feel Burger. Det här är Lansa, deras Healing Strength Neem Plant Silk Serum. Det här är en hår treatment, typ lite lik den. Jag tycker att den är lite lik en olja i konsistensen, men det har mer ett serum touch. Och den här är så bra, och framförallt den här doftar som en fucking dröm alltså. Oh, wow, okej. Fullstorlek från Lansa i första lådan. Kom igen Nordic Feel, jag höjer på er 2. De ligger åt rätt håll i alla fall typ i den här kalendern. Jag tror att de har fått, saker har varit mosade i den här kan jag säga. Så låt oss hoppas att allt har överlevt. I lucka nummer 2. Oh, we have some Japanese skincare. Vi har från Shiseido. Det här är deras 15 ml hyaluronic acid red hydrating cream. Och det här är ju en sån riktig, ni vet, vad ska man säga, kultprodukt liksom. Shiseido är ett lyxmärke från Japan. Very exciting. 15 ml är också en bra storlek på en travel size, tycker jag. Du kan definitivt testa och bilda en åsikt på den storleken. 7, 8, 22, 3. Snälla, det går ganska bra ändå. Måste jag ändå vilja påstå. 3, 0, nej, 0, 3. Inga problem. Vi fortsätter. Dermastudic. Jag måste ha lite dricka för jag är så taggad. Dermastudic är en av mina absolute favorite brands of all time. Och det här är deras också Biome Cleansing Micellar Water. Jag älskar den här, jag älskar Dermastudic. Den här är så bra, ta bort allt smink, rengör huden jättefint. Irritera inte ögonen, ta bort liquid lipstick. I love you, boo. Good for us. Good for us. 4. En relativt enkel 4. Ooh, R&Co,
We have a little balloon spray. Det här är dry volume spray ifrån R&Co. Och R&Co är ett fantastiskt hårvårdsmärke. Jag älskar balloonprodukterna. Zigzag från R&Co är världens bästa textureringsspray. Doftar väldigt mycket, väldigt gott. Den här doftar också ganska mycket och den här är så bra. UV-skydd, vegansk, ger som sagt textur utan att det blir så här, ni vet. Ah, fucking meatballs. Love that for us. Femman. 10 vill jag inte ha. 16 är jag inte heller intresserad utav. 14. Woohoo. Midsummer blowout. Nej gud, vad är det de säger i Frozen eller? Woohoo. Åh, den här vill jag snart öppna. Här ser jättestor och tung ut. Jag älskar att jag bara, den här vill jag snart öppna. Som att du bestämmer ordningen, Margareta. Har jag missat något eller? 10 kommer ju också relativt snart. Den kan vi också hälla bort. 8 är också snart. 14 är inte så snart. 11 relativt snart. Ja då, medan jag letar här. Den är fan cramp-packed. Alltså den här kalendern. Vi behöver inte oroa oss över 5. Så har jag 5. Oh, vi behöver inte oroa oss över att vi inte får några prylar. Det här är något stort, tungt, lyxigt. Parfym! Okej. Ifrån, åh, oh, vad roligt. Det här är Wave ifrån Molly Sandén som hon har tagit fram tillsammans med Nordic Feel. Och det här är alltså en, jag har den här nere. Det är en väldigt citrusig och härlig doft. Väldigt, väldigt fräsch. Ni vet att jag gillar ganska tunga, vaniljiga historier. Den här är verkligen motsatsen till det. Med det sagt, gud, jag har något här som hänger på pannan. Med det sagt så tror jag att jättemånga kommer tycka om den här. Jag tror att vi fick den här i kalenderna förra året också. Och det finns väl kanske en risk om att några av er redan har den här. Men den är trevlig. Man måste gilla fräscha, lätta citrusdofter. Så kommer du att gilla den. 6. Come on. En liten mascara, baby mascara ifrån Clinique. Det här är deras high impact mascara som är, vad heter det? Otroligt populär. Det måste vara deras absolut bästsäljande mascara. Kanske bästsäljande sminkprodukt nästan vid det här laget. Trevlig mascara, rätt basic, ingenting nytt. Det jag vill säga hittills är att den gråa kalendern och den rosa kalendern var jättebra ifrån Nordic Feel. Och när en kalender kostar 1500 kronor, det är väldigt mycket pengar. Jag vill bara säga att vi har fått 4 stycken relativt små travel sizes. De är inte jättesmå, de är ganska trevliga, roliga. Jag hoppas dock inte att det här kommer vara temat i kalendern, för då kan jag inte säga att jag tror att den dyra är bäst. Det beror jättemycket på också vad de, vad ska man säga, fullstorlekarna i den här är för någonting. Men spontant så lutar det åt att de andra kalendrarna kommer att vara mer. Det här är också något bärvis i. Kommer att vara mer prisvärda faktiskt. Vi ska se här. Det beror på vad det är den stora alltså. Men i den här så har vi, ooh, en mini. Jag visste faktiskt inte att Art Deco gjorde mini så här. Jag avgudar Art Deco som ett märke. Och deras Hot Chili Lip Booster som det här är sjukt trevlig exfolierande, tänkte säga. Det är inte vad det är. Plumpande läppprodukt. Och kolla vad liten och söt. Jättegulligt. Alltså verkligen. Jag visste inte att de gjorde så här små lipgloss. Jag älskar ju minis här på det sättet alltså. Fatta vad gulligt det är när man stoppar dem i handväskan och bara gullig. Gullig, gullig. Jag följer en tjej på Instagram och hela hennes Instagram, hon har säkert TikTok också. Är typ så här, hon har så här små väskor och sen stoppar hon i så mycket hon kan i dem. Du vet så här, det är allt så här märkesväskor, Louis Vuitton och så här sånt som inte jag kan. Och så har hon liksom så här mini mascara, mini lipgloss. Ah, det är så gulligt. Jag orkar inte. Bara skriv till mig om ni vill ha länken alltså. Det är det roligaste. Jag kan titta flera timmar. Jag kan inte sluta titta. Skål på det, lite bubbligt vatten behöver vi. För gud vad jag glappar käft idag hörni. 8. En enkel och det här också något litet alltså. Det är inte bra Nordic Feel, det är inte alls bra faktiskt. Oj oj oj, det är faktiskt väldigt dåligt om jag ska vara ärlig. Jag hoppas verkligen att de tar igen det här. Jag har ju känt några riktigt stora produkter här. Men det här känns sisådär. Det här är från Pixi. Det är deras Glow Tonic. Det är en helt fantastisk produkt som är milt exfolierande och ger jättemycket lyster. Tänk att det är ett ansiktsvatten som du sveper över efter rengöring. Och den är jättebra. Men det här är den så jävla. Och det grejen är också med att det här är bebisprodukter. Det här är inga jättedyra märken. Så det blir liksom inte ens, alltså förstår du, det här är inte många kronor eller.
om jag hade köpt den liksom som den är. Så jag vet inte, jag hoppas verkligen att de steppar upp lite. Här kommer ju en stor produkt nästa. Hoppas verkligen, vi är fortfarande väldigt tidigt i kalendern. Men de första två would buy in a heartbeat. Den här hittills, jag vet inte alltså. Fullstorlek har vi i alla fall här. Och det är ifrån Sebastian Professional. Deras Penetrate Overnight Repairing Serum. Också så här, de två fullstorlekar vi har fått hittills. Ja, vi har fått parfymer också. Är hårserum. We need more mixes. Oh, väldigt snygg flaska dock. Penetrate Overnight Repairing Serum med Hyaluronic Acid. Okej. Okay. Nej men spontant, spontant så förstår jag att hårvårdsprodukter i fullstorlek är ganska dyrt. Och serum är ju den dyrare, så när vi ska ha en dyr kalender, förstår ni, så behöver den vara dyr. Men jag vet inte. Här kommer en till, en stor produkt i 10. Kom igen nu Nordic Feel, jag vill att ni ska få en 3 utav 3 bra kalendrar alltså. Ifrån Björk, som jag absolut älskar, ett svenskt helt fantastiskt hårvårdsmärke. Det här är deras Laga Repair Treatment. Och de här produkterna, de luktar så gott och de är så fina och de är så bra. Alltså jag älskar Björk, de har otroligt fina, de är gjorda i Sverige, de är veganska, de har ett väldigt fint hållbarhetstänk och det är jättemycket frisörer och sånt som använder dem, så det är verkligen ett toppet märke. Och jag älskar hårmasker, man kan testa det så mycket. 11. Kom igen nu, fortsätter den här jävla takten så blir jag glad. I nästa så har vi drying lotionen ifrån Mario Badescu. Det här är ju en sån här produkt, nu är den skakad men vanligtvis så är det då genomskinligt. Och sen är det här pudret i den här, så man ska, när den är separerad så ska man ta en Q-tip, doppa den här försiktigt, ta upp och dutta på duttfinnen. Extremt populär produkt, går viralt på TikTok fortfarande. Det här har liksom funnits sedan, jag vet inte, 67 typ. Nej men den funkar verkligen. Det kan man ju säga. Sen om man tycker att det bästa sättet att ta hand om akne är att torka ut det. Det svaret kommer du inte alltid få från folk, men det finns en del typer utav finnar som definitivt behöver torkas ut. Behöver är väl fullt ord, men oj, nu är jag på att slänga iväg dem mot helvete. Fan vad de har packat i den här hörni. Det är rätt stora produkter här i botten faktiskt. 13 är det vi är på. Nej, vi är på 12 eller? Vad slängde vi iväg för då? Ja, jag tror i alla fall att vi är på 12, så jag tar nummer 12. Och i nummer 12 så är det en sheetmask. Och det är, var det en? Nej, det var två. Jag tyckte att den var lite hård fortfarande. Vi har fått två stycken maskar från Starskin. Vi har fått deras gold mask och deras lip mask. Stort pluspoäng för att man får två i en. Det brukar jag ofta säga att det är en så liten kostnad extra i kalendrarna, men det ger ett stort mervärde. Och de här från Starskin är kanon. 13 var det nu då, det här är 14, den ska vi ha snart. 13, det är också något stort. Jag önskar mig en fullstorlek som inte är hårvård nu. Gör jag. If you ask you shall receive. Ifrån Claire's, som är ett av världens mest populära K-beauty, alltså koreansk beauty hudvårdsmärken. Och den här är så jävla bra, den här är också 80 ml. Det här är deras Rich Moisturizing Cream. Och den här är, nu ska vi se här om jag kan få upp den här, den här är så bra. Den här är så bra, där har jag min lilla spatel, jag har någon sån här liten verktyg. Den här är så jävla bra och den här kommer ni att älska. Speciellt nu till vintern, ni har sett den förut, eller hur? Wow, vad roligt! Alltså, if you ask, you shall receive. Fullstorlek, hudvårdsprodukt, älskar Claire, älskar K-beauty. Love that chisel, makes me happy. Okej, okay, lucka nummer 14. Boom. Oh. Okej, okay, att det i alla fall är papaya-peelingen. Det här är papaya-peelingen från Maria Åkerberg. Jag har redan pratat om Maria Åkerberg i exakt 500 kalendervideor. Det är inte ett märke som jag tycker om. Dock är papaya-peelingen en sjukt trevlig produkt. Och den luktar så gott. Jag orkar inte prata mer om Maria Åkerberg. I'm done. Vad var det för nummer på dig, Boo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14. Då är det 15. 16 är för tidigt. Where are you, boo? I love you so. Ah, förlåt. Lucka nummer 15. Ni behöver inte höra min skönsång kanske. Lucka nummer 15 så har vi en produkt till ifrån Björk. Och det är deras Temja. Och Temja är ju då
en helt otrolig produkt. Det är alltså en liten så här. Det kommer med en mascaraspulle typ som man kan ta ner flyaways på. Och den funkar enormt bra. De är så himla bra. Så det här är en great catch. Very good catch. Och full streck. Här är ett läppstift ifrån L'Oreal. Jag bara säger det. Jag är helt säker. En del saker känner jag bara djupt in i min core. Ja, ah, förlåt. Jag älskar det. Det här är deras Intense Volume Matte i 336 Le Rouge. Det är deras röda matta läppstift från L'Oreal. Och de här är kanontrevliga. Wow, vad fin formlar det är på de här. Alltså verkligen en 10 out of 10 formula. Jag vet att vi inte alltid vill ha, ni vet, nu råkade jag få lite rött på den här. Att vi inte alltid vill ha röda läppstift, men våga rött läppstift för det är så jävla fint. Okej, okay, I like it a lot. 16, 17, 18, where are you? 17. I 17 så har vi Babours Concentrated Ampuller. Jag har sagt det förut, jag kommer och säger det igen. Jag är trött på ampuller men jag fattar grejen. Det här är deras Active Night som är en rejuvenating och smoothing ampull. Och ampuller är de här, ni vet, glasflaskorna man bryter, häller serumet på ansiktet, klappar satan. Trevligt. Jag är bara trött på det, jag kan inte ampulla en minut till i mitt liv alltså. Också mer hårvård. Hörrni, värmeskydd då, kom igen. Björn Axén. Det här är deras Salt Water Spray Stronghold. Deras Beach Texture och Volume Spray. Alltså alla älskar fan Björn Axén. Jag har testat så himla lite ifrån märket. Kanske definitivt borde kika in det lite mer. Men de är ju veganska gjorda i Sverige. Det är liksom, Björn Axén har väl alla hört talas om någon gång. Vem har inte gått hos en frisör som inte använt liksom Björn Axén. Ni fattar, jag pratar inte ens make sense längre. Men superkul, fullstorlek också är strong. Jag gillar när det är stylingprodukten också som är fullstorlekar. För att då kan jag testa mycket bra. Mycket bra. Då kan jag testa mycket bra. Vad har vi här då? Oj, min hund skäller där borta. Vad händer, Holly? Vi är själv hemma numera så bara vänjer vid att Holly skäller. När det är något som låter eller vinden piskar eller något. Ooh, i lucka nummer 19 så har vi Smashbox The Original Photo Finish Primer. Och de säljer den här storleken numera. Det är alltså deras minsta storlek på den här. Och det är ju deras primer. Och den är otroligt populär. Den är inte för mig. Den är mer för en oljig eller normal hudtyp. Eller någon som vill jämna ut lite. Väldigt, väldigt rolig sminkprodukt också. Som jag tror att jättemånga kommer tycka om. Och det är verkligen en av världens mest sålda primers. Kanske världens mest sålda primers. I alla fall har varit för något tillfälle. Kan jag ju säga. Om ni undrar varför inte jag har några örhängen på mig idag. Så är det för att jag har slet ut mitt örhänge här om dagen. Och nu gör det hela ont. Och jag kan inte sluta pilla på det. 22. Är vi på 20? Var det där 19? 19, I think so. Jag kör 20 i alla fall, hoppas att det var 19. I lucka nummer 20 så är det, oh, det var den minsta Molton Brown jag sett i hela mitt liv. Molton Brown, orange och bergamott. Luktar ljuvligt. Älskar Molton Browns duschtvålar, eller duschar. De är rätt dyra men de är lyxiga som tusan. Nu har vi då 21, 22, 23 och 24 kvar, precis som det ska vara. Gud, de här necessärerna är så himla fina. Titta, vi har till och med gjort rätt, hörni. I lucka nummer 2-1 så har vi... nu är jag glad! Det här är Color Wow's Dream Coat. Jag hade ju blivit ännu gladare om jag hade fått en fönsterlek. Men det här är en av världens bästa hårvårdsprodukter, punkt. Alla kategorier, alltihop. Det här är alltså en spray som håller bort friss, stöter av fukt och får din frisyr att hålla längre. Man värmeaktiverar det, man behöver bara göra det typ var tredje eller fjärde dusch. Sen, ja, den här är så fruktansvärt bra. Älskar! Alla människor som testar den här, älskar den här. Okej, alla, då säger jag 92%, 98%, 97%, vi säger 95%, en clear 95%. I lucka nummer 2-2 så har vi fått, babys ifrån Embryolisse, så har vi fått deras Late Cream Concentrate. Och det här är en makeupartists dröm. Det här är en
Gud vilken bra storhet, den här ska jag lätt spara. Det här är alltså en multiprodukt som går att använda som en moisturizing cream, makeup base, moisturizing mask, makeup remover, läppbalsam. Det här är en multiprodukt utan dess like. Och de har gjort de förpackningarna så jag känner knappt igen den först. Men jag älskar det här, det är verkligen en makeupartists dröm. Önskar att vi hade fått den här i full storlek alltså. Lucka nummer 2-3. Ifrån Sensai så har vi fått Sensai 38-gradiga mascara. Och en 38-gradig mascara. Och Sensai var typ först på den här bollen. Det är alltså en mascara som inte försvinner förrän det har 38-gradigt vatten på. Alltså det smälter av med värme, inte typ på grund av tårar och så vidare. Utan det måste vara 38 grader eller mer. Och det här är the OG, the best of the best. Den här är så bra. Men, numera så är faktiskt min favorit sån här 38-gradig mascara iduns. Den är så jävla mycket bättre. Och då är den här jättebra. Men den är så himla bra. Och nu ska vi se vad det är den sista luckan. Och det är ju då lucka nummer 24. Det känns inte som att det är något jättestort. Och jag måste säga att jag är lite besviken på den här kalendern. I lucka nummer 24. Allt är förlåtet! Okej, förlåt. Oh my god, det här är världens. Och det här tar jag fucking gift på. Jag har den i mina bryn today. Det här är världens bästa brynprodukt i full storlek. Och jag skojar inte när jag säger att min är på riktigt slut om 2 dagar. Och den har varit slutsåld, så jag har inte kunnat köpa den. Och det är för att de ligger i kalendrarna. Det här är från Brow Game Cosmetics. Det är deras Instant Brow Lift Vax. Har ni någonsin tittat på en makeup tutorial som jag gör när jag gör mina bryn, så använder jag den här. Och det här är världens bästa vax. Känner ni igen den nu? Och jag är så glad nu, oh my god. Okej, allt kanske inte är förlåtet, men den här är så jävla bra. Och nu blir jag så glad att ni är så många människor som kommer att få testa den här. Och med det sagt så wrappar vi upp den svarta adventskalendern ifrån Nordic Feel och deras dyraste. Om jag ska vara helt ärlig, handen på hjärtat mellan oss, det här är inte en dålig kalender, det här är faktiskt till och med en ganska bra kalender. Men hade jag valt någon utav Nordic Feel kalender så hade jag valt den gråa eller den rosa, men framförallt den gråa. Det här är dock en jättetrevlig kalender, jag tror jättemånga av er kommer gilla den. Vi har också ganska många fullstorlekar. Problemet är inte att fullstorlekar saknas, för det finns. Vi har faktiskt ganska mycket fullstorlekar i den här kalendern. Läppstiftet också för den delen. Problemet med kalendern är att när man köper en adventskalender för 1500 kronor. Förlåt mig för min hosta. Så får det inte vara så här många, så här små produkter. Det är det som är problemet. Med det sagt så tycker jag att den här kalendern är trevlig, den är fin, den är värd att köpa. Det är inte min favorit, men den är bra. Mycket bra jobbat och vilket förbättringsarbete från Nordic Feel och Youthy. Tack för att ni kikade på den här videon. Glöm inte bort att tävla, alla regler för att vinna den här står i min beskrivning. Syns igen snart.